plogbild som ord egentligen spetsen på en jordbruksplog. Alltså den som skär ner, den här vassa, hårda, spetsiga spetsen som skär ner marken. Sen finns det en vändskiva bakom som vänder jorden upp och ner på. Så att det är en del av en plog helt enkelt, plogbill. På engelska mycket lättare, plowshares, alltså plogskäran. Då finns det ett gammalt profetord. Som finns i islam, judendomen och kristendomen i Mika. Och där står det, de ska smida sina svärd till plogbillar. Skrivet för ungefär 2700 år sedan. Och då smida sina svärd till plogbillar, alltså göra om vapen till någonting som kan föda människor istället för att döda dem. Och liksom tanken med detta. Och det är ett profetord. Profeter, det har bytt betydelse idag, men profeter på den här tiden i de olika religionerna, det var alltså sådana som var kritiska mot prästerna och kritiska mot kungarna och kritiska mot folket. Det som är lite intressant är att de kritiserar liksom folket nästan lika mycket som de kritiserar kyrkans hierarki eller kungar. De kritiserar passivitet. 1980 så är det ett gäng från USA som jobbat med icke-våld och civil olydnad utifrån Gandhis tradition. Och icke-våld så tänker man sig, okej, hur kan vi leva lösningen? Gandhi kallar det för det konstruktiva programmet. Alltså hur kan vi göra lösningen? Så att när det var kolonialism i Indien så utvann indierna salt trots att engelsmännen hade saltmonopol. En del av er har sett Gandhi-filmen och i saltmarschen där så går de ner till havet för att utvinna salt. Och det var olagligt. Engelsmännen hade monopol på salt. Engelsmännen har också monopol på kläder. Så om ni ser bilderna Gandhi väver eller spinner. Så många så här romantiska bilder av Gandhi när han spinner. Men egentligen är det civil olydnad han gör då. När han spinner. Det var liksom engelsk monopol. Så att leva befrielsen var liksom poängen med icke-våld. Så tänker de här 1980 då. Vi pratade ju om avrustning. Och de som var religiösa sa att vi pratade om det här med att smida svärd till plogbillar. Men det är bara ord. Varför gör vi inte detta? Då gick Pershing 8, heter de, 8 personer in på en vapenfabrik och hamrade, började smida om ett kärnvapen till skrot för att sen börja smida om det till plogbill eller något annat som kan bli bättre. I början fick de 10 års fängelse, men Ann Montgomery tror jag satt 2 år och några av de andra släpptes efter ett par år. Och så flyttade jag över till USA 83 och kom i kontakt med den 7:e plogbillsstationen. De hamrade sönder ett sånt här bombplan, kärnvapenbombplan vid Griffiths Air Force Base med hjälp av hammare. Jag tror de fick 3 års fängelse för detta. Och jag fick reda på det samma dag som de hade hamrat. Så då blev jag aktiv i stödarbetet för de här. Och då var det så att jag liksom blev så tagen av detta att man pratar om avrustning och man gör det, man börjar avrusta vapen. Så att jag kunde liksom inte sova på natten efter, jag tänkte att jag borde vara med på detta, jag var 21 år gammal på den tiden. Och så efter en natt jag legat och tänkt då så bestämde jag mig, jag vill vara med i nästa aktion. Så jag frågade, kan jag vara med i nästa plogbillsaktion? Och jag blev inbjuden, så under våren 84 så började jag träffa, ja, vi var ungefär 10 personer allt som allt i gruppen med stödpersoner. Och Paul Magno, du kan, please wave. Okay. Paul Magno och jag och 6 personer till. Jag var yngst i gruppen och jag var den enda utlänningen i gruppen, annars var de från USA resten. Den äldsta gruppen var Ann Montgomery som gjorde sin 3:e plogbillsaktion på den tiden. Hon var 57 år gammal. Vi bestämde oss för att avrusta Pershing 2, bland annat för att jag var med i gruppen. Och det fanns en koppling till Europa, för Pershing 2-raketer var
dåtidens snabbaste kärnvapen. Det kunde nå Sovjet inom 10 minuter. Så vi bestämde att vi avrustar en Pershing 2-raket innan den kommer till Tyskland. Då gick vi in på Martin Marietta i Florida. Någon som varit på Disney World, så när vi gick in i vapenfabriken kunde vi se Disney World. Det var några kilometer från Disney World, där vid Orlando. Det man har lärt sig plogbilarna på, det var 8:e plogbilstationen, var att använd inte snickarhammare, för de går av när vi hamrar på vapen. De går liksom sönder. Så vi köpte smideshammare. Alla med sig metallhammare eller smideshammare. Och vi delade upp oss. Paul gick in i ett lager. Ann Montgomery och jag, vi gick in till en avfyringsramp. Och så med våra hammare, så under 5 minuters tid, så avrustade vi delar till Pershing 2-raketer som gjorde att detta blev obrukbart. Vi använder oss av civil olydnad. Civil olydnad är alltid öppet och offentligt. Man smiter inte undan. Utan att gå på rättegång och försöka bevisa att det vi gör är rätt. Det är liksom en del av aktionen. Så att vi satt oss på en pall och väntade efter den 5 minuters arbete. Kom en vaktbil och vi vinkade. De vinkade tillbaka. Så vi förstår att de tänkte att vi arbetade där. Och vi tog det som är hedrande att vi gjorde ett jobb där. Sen väntade vi ytterligare en halvtimme. Det kom en annan vaktbil. Och de tyckte inte vi skulle vara där. Så då började jag fatta att det var vi som var subjektet. Vi var ju aktörerna. De proteströrelsen kom nu. De som ville hindra oss, ville stoppa oss, ville säga nej till det vi gjorde. Så då strömmade poliser och vakter in. Sen blev åklagare anlitad. Och sa nej, så här kan ni väl inte göra. Det var liksom första gången, detta är alltså 84, som jag bara tänkte, okej, vi har bytt roller här. Det är de som är proteströrelsen, de säger nej. Vi gör ett jobb. Och det är den första vaktbilen som fick mig att tänka de här banorna. Vi gör ett jobb. Och andra säger nej. Och i och med att de säger nej, så gör de oss till subjektet. De säger nej till det vi gör. Så de gör oss till aktörer. Så de sätter oss som huvudpersoner. Så att en protestgrupp, typ poliser och åklagare i det här sammanhanget, de gör alltid det de säger nej till huvudperson, till de som är aktörer. Nejet vill ju inte det som de gör. Så själva nejet eller protesten blir då att göra oss till aktörer. Och vi liksom funderar över detta i rättegång. Två veckors rättegång hade vi. Vi försökte bevisa att det vi gjorde var lagligt. Och så hade vi med oss ett åtal, så vi försökte vända även på rättegången. Så att vi var de som åtalade. Och vi åtalade vapenföretaget och militären för massförstörelsevapen. Varken juryn eller domaren gick med på detta. Så att Paul och jag, vi fick 8 års fängelse. Jag blev utvisad efter 15 månader och Paul, du satt väl 20 månader innan du släpptes. Och då fanns inte riktigt det här liksom tänket, det här Gandhi-tänket, att det är vi som är aktörer, vi som är regerande, vi som är subjektet i Europa. Vi började åka runt där, leta efter folk som tänkte på det här sättet, och hitta några i Tyskland. 86 fortsatte vi avrösta Pershing 2 raketer, fast i Tyskland då. Med en svensk-tysk grupp, Stellan Windhagen från Sverige, och så var det 3 från Tyskland. De blev fällda, men sen gick det 3 år till, så 89 så beslutar Högsta domstolen, precis det vi hade skrivit i vårt åtal då, 84, att Pershing 2 är olagligt. Det är ju massförstörelsevapen. Så att 89 förklaras de här kärnvapnen olagliga av Högsta domstolen i Tyskland. Och så bör man betala skadestånd till de som har blivit fängslade för civil olydnad. Så hade vi något som vi kallar för hopp och motstånd, eller hope and resistance. Så 2 gånger per år så hade vi en puls där vi träffades och liksom utbytte erfarenheter. Liksom, hur överlever man i fängelse? Hur gör man i fängelse om man har barn? Alltså, hur löser man det problemet? Eller om föräldrarna är emot den.
Liksom, för vi liksom bara jobbar med de här problemen kring att sitta i fängelse. Holland så bör man avrusta stridsflygplan som var på väg till Turkiet för att bomba kurderna. Så då började vi få kontakt med de kurdiska rörelserna tack vare det då. Det är på plats där de byggdes med stridsflygplanen hamrades under dem så de inte kunde levereras. I Sverige så levererar vi haubits till Indien. 88 så gör vi vår första provisation i Sverige. Så avrustar Gunn-Marie och Henrik en haubits som var på väg från Karlskoga till Uddevalla hamn. Så i Uddevalla började vi avrusta. Höll vi på med det några år. Och det spred sig i England och andra ställen. 96 hände spännande. Då är det en kvinnogrupp med bara kvinnor. Seeds of Hope. Det är en svensk kvinna. Och så tre engelska kvinnor som avrustar ett Hawk-flygplan på väg till Indonesien. Indonesien använde de här bland annat för sitt folkmord i Östtimor. En tredjedel av Östtimors befolkning blev dödade i det här folkmordet. Och då för första gången så vinner vi en rättegång. Juryn liksom förklarar att detta är ju lagligt att hamra sönder det här vapnet. Det är ju en del av folkmord så det är klart ni får göra det. Och det, vi så blev så paffa det här så vi kom av oss liksom. Så istället för att bara avrusta alla de andra Hawk-flygplanen så liksom, hur ska vi göra nu? Vi blev väldigt förvirrade där. Det var som att vi var liksom beroende av motparten. Att vi hade gjort oss beroende av åklagare och polis och att regeringen var emot oss. Liksom. Och då började vi tänka på oss själva som regerande organ. Det finns massa regerande organ. Centralasiengruppen har en styrelse. Det kan man se som en regerande organ i solidaritetsarbete med Centralasien. Och vi beslutar att de här vapnen behöver avrustas. Det är ett sätt att se oss själva som regerande organ, som aktörer. Så helt plötsligt så börjar vi tänka en platt världsbild. Så jag gissar att ni är vana att tänka makt som maktpyramider. Nu börjar vi istället se på världen som mer platt. Det finns mängder med regerande organ. Vi har liksom såg Volvo eller Bofors, Saab som politiska organ precis som regeringen eller som Röda Korset då. Och det fick oss att börja liksom tänka okej, hur agerar vi om inte det finns liksom någon kejsare där uppe, en demokratiskt vald kejsare där uppe som bestämmer över oss utan världen består av mängder med regerande organ då. Det vi ska göra hela tiden, det måste ju vara så som Gandhi tänkte att varje aktion ska förverkliga målet. Så det är 1930 som Gandhi formulerade att målet är vårt medel. Mål och medel är samma sak. Har vi mål, avrustning kan det vara, eller jämlikhet. Så är det vi ska göra till medlet så att vi genomför målet igen och igen och igen. Det är precis som Nietzsche skrev för 100 år sedan. Vi alla blir lagstiftare också. Vi liksom inför nya regler, nya ordningar, nya beslut. Sen kan det vara andra grupper som slår tillbaka, sätter oss i fängelse. Men vi liksom börjar se oss mer som jämlika med de andra ordningarna. Då. Det här var svårt. Liksom att tänka om. Man var liksom van med att tänka att det finns någon stor maktordning där ute som vi liksom är underkastade. Det kan vara kapitalismen eller staten eller nationalstaten. Att tänka på det bara som ett myller av olika handlingar, grupper, organisationer och beslut då som tas. Bofors eller Microsoft det är liksom inte något annat än liksom en svärmar av samarbeten. När jag Otto von Bosch han är professor i New York nu men han forskar i Malmö för några år sedan i design. Så några av er kan ha träffat honom. Så han och jag, några till, började läsa Deleuze, en fransk filosof.
som en bröt med den här världsbilden att det finns stora maktordningar. Kapitalismen, staten. Utan det är snarare pulser, refränger, handlingar. Tillsammans med den här forskargruppen som Otto och jag ingick i så gjorde vi en aktion som heter Microwave blivande plogbild 2008. Och då var vi noga med att rensa bort alla nej-symboler eller allt nej-sen, allting som var protest. Så att vi lanserade det här begreppet postprotest. Så vill ni söka på mina hemsidor, om ni är där så kan ni söka på postprotest, kan ni hitta olika texter om detta. Alltså hur kan vi lämna protesten där vi sätter oss själva i underläge? Så att Otto och jag, vi tänkte att vi måste skriva en bok om detta, så vi skapade en dialog som höll på i ett par års tid och som blev denna boken, Mode och motstånd. Han är ju professor i kläddesign. Och vi tänkte, hur kan vi begripa civil olydnad, motstånd, samhällsförändring ungefär så som mode sprids? Alltså att människor imiterar varandra. Man liksom ser, jaha, det var ett smart sätt att sy kläder eller var smart färgkombination. Så ändrar man på det och härmar så att imitation och uppfinnande blir liksom en del av samma sak. Och då tänkte vi, okej, hur kan vi begripa politik? Alltså använda mode som paradigm för att begripa hur liksom politisk förändring i samhällen byggs upp. Istället för att tänka att det finns någon sorts pyramid där några få bestämmer. Ett ämne som är lite grann kopplat till oss i Plobis-rörelsen, Meganan, Paul och mig då, det är det här med postprotest som jag nämnde innan. Och när vi jobbar med postprotest, Otto och jag, då är väldigt stor inspiration av Sara Ahmed, queerfeminist. Några av er kanske har läst Sara Ahmed eller lyssnat på henne. Hon analyserar politik utifrån det här ordet sexuell orientering, sexual orientation. Läggning säger vi ofta. Men hon använder orientering, alltså att världen består av att vi riktar oss åt olika håll. Vi orienterar oss bort från varandra och vi utesluts eller till varandra. Vi vänder oss mot varandra. Problemet då med nejet eller protesten är att den vänder sig mot Stockholm eller Bryssel eller Washington. Och då skapar en riktning där flera liksom, fler och fler vänder sig åt det hållet. Så att det är någon sorts orientering mot Stockholm, mot Bryssel, mot Washington. Vilket gör då att vi vänder ryggen mot andra aktörer. När vi jobbar ihop med flyktingar så blir det lätt att man bara pratar om dem som offer. Offergör dem istället för att bara se dem som subjekt. Aktörer eller andra aktivister. Om man hela tiden vänder sig mot Stockholm så blir det att de liksom tvingar sig vända sig åt samma håll, annars hamnar de bakom oss, bortom oss då. Så vi pratar om det här, att hur kan vi göra för att istället för att göra som protesten, vända sig mot makthavare, så vända oss i riktning mot varandra. Så orientera oss mot varandra. Att förvänta sig av varandra att du är den som vill göra någonting. Nej-sägandet är ju egentligen, det är Nietzsches analys, att nej-sägandet är ju att inte vilja det som görs. Det som subjektet eller det som aktörerna gör. Att inte vilja. Man fastnar då i nihilism, säger Nietzsche. Alltså, värde från, alltså frånvaro och värde. Men det är en vilja att inte vilja istället för att skapa värde. Så Deleuze så spinner vidare på detta. Och Sara Ahmed och Judith Butler och några till. De menar istället att det handlar om att vi behöver producera
det samhälle vi vill ha. Vi behöver leva det samhälle vi vill ha. Och i queerfeminismen använder man ordet performativ. Performativ är ett ord för handlingar där handlingen utför, når fram till hela målet. Så att när handlingen är gjord så är målet uppnått. Mycket transaktivism och queeraktivism, precis som Gandhis icke-våld och plogbilar då, att när handlingen är utförd så är den genomförd. Det är liksom inte någonting annat vi vill ha istället, utan vi gör det igen och igen och igen. Vi skapar utrymme genom att genomföra. Sen, självklart så kan det här performativa handlandet, alltså genomförandet, bli attackerat av proteströrelser då, som säger att nej, du är kvinna, du är inte alls en man, om man är transman. Homofobiska reflexer kan ju vara en förälder som säger till sina barn, men jag vill ju bara att du ska bli lycklig. Jag vill ju att du ska ha det bra. Och jag vill ju att du ska ha familj och barn och så. Så det här när kärnfamiljen och lycka och barnens seende då riktas mot äktenskapet, mot heteroordningar, då får vi liksom en rörelse. Målet, ofta är detta riktat mot tjejer, då målet blir att den lyckligaste dagen i ditt liv är innan du gifter dig. Det här kan ni läsa mer om i Sara Ahmeds happiness-kritik. Hur liksom ganska välvilliga önskningar om lycka och sånt egentligen reproducerar en heteroordning, en homofobisk heteroordning. Vad är viktigt för oss plogbilar då? Paul och jag, när vi träffades, så använde vi oss av rundor. Vi var ju 10 personer. Det var 8 som gjorde sen som hamrar på vapnen. Men vi varvar hela tiden fri diskussion med rundor. Så att man lyssnade på alla. Så att demokrati var inte någonting vi önskade någon gång i framtiden, utan var vårt medel. Demokrati är vårt medel för att skapa befrielse. Så hela tiden, fortfarande mål, så måste det bli vårt medel. Rundor gjorde också att vi performativt genomförde jämlikhet. Alla fick utrymme att prata istället för att de som dominerar pratar och de andra sitter tysta. Och när vi då börjar rikta oss mot varandra och tänka, okej, det är vi som kan avrusta vapen, vi kan öppna gränserna. Varför förvänta oss att gränsvakter ska öppna gränserna eller att regeringar och andra ska öppna gränserna? Vi kan öppna gränserna. Då bryter vi också ett kamouflage som finns. Så att en del av maktordningen nu är att vi har liksom någon sorts vidskepelse som vi har lärt oss hela vårt liv, där vänster och proteströrelse är inblandade i det här kamouflaget. Så vi tror att världen består av några få härskare, kejsare i Bryssel, Stockholm, på Microsoft, Google, och som tar beslut. En viktig poäng hos icke-våldet, hos Gandhi, det är vad jag kallar för makthavare-ateism. Makthavare finns inte, den existerar inte. Så det är bara en vandringshistoria att det finns makthavare. Du kan inte få makt och sen, jaha, nu har jag makt, och stoppar in det i ett skåp. Nu har makten inlåst där. Ja, och det tar fram när jag vill. Utan makt måste hela tiden ges igen och igen och igen. Så att när vi somnar på kvällen, då försvinner en stor del av Sverige. Stor del av kapitalismen. Den bara somnar in. Den är borta. Så då måste folk på morgonen komma ihåg, okej, hur kan vi återskapa svenska staten? Hur kan vi återskapa kapitalismen? Eller solidaritetsaktivismen, vad som helst. Och så har man massa reflexer, vanor, sånt. Så skapar vi upp det på morgonen. Klockan 8 kanske vi strömmar in på arbetsplatser. Och så sätter vi igång igen. Men
Så fort vi inte lyder så är makten borta då. Så den här makthavarateismen som Gandhi lanserar, den förs sedan vidare lite grann in i sociologin. Jag började forska om sociologi på sociologen 1990. Då läste jag mycket Foucault och hans teori är väl mycket en makthavarateism. Makt är egentligen mikromakter, alltså små handlingar som görs igen och igen och igen. Makthavare existerar inte liksom. Ingen kan ha makt, ingen kan ta tag i makten och låsa in den någonstans. Det här är, ni behöver inte köpa den här världsbilden, tänker lite grann hur behöver vi börja jobba om den här världsbilden råkar vara riktig, om den stämmer. Att det bara finns massa lydnadshandlingar. Ja, så att makt är egentligen lydnad igen och igen och igen. Alltså svärmar, myller, stim, flockar av lydnad. Då blir olydnad på sätt det centrala medlet i nästan alla former av förtryck i världen. Och jag jobbar rätt mycket med konflikthantering på arbetsplatser och i organisationer och föreningar. Och alla kanske inte fått det, ni som kommer sent, men några har delat ut ett häfte. Kan ni läsa mer om de här icke-våldskurserna och konflikthanteringskurserna som jag håller. Frida, hon använder en icke-våldsteknik som är utvecklad från feministiska mötestekniker som kallas för tidsunderlättare. Tidsunderlättare jobbar baklänges. De säger liksom mycket tid är kvar. Och på möten så har vi alltid tidsunderlättare och maktingripare, stämningsunderlättare. Vad är det mer vi har? Maktingripare, sa jag. Förståelseunderlättare, hustomte. Sen är mötesunderlättare som leder själva samtalet också. Som istället för att tänka då att det är en chef eller en ordförande eller en ledare som ska leda, så skapar vi en Himalaya med mängder med ledarfunktioner. Så att tidsunderlättare har makt över tiden. Det med feministiska mötestekniker, det är liksom ett möte mellan olika grupper. Det är feminister. Den klassiska artikeln är Joe Freemans artikel som heter Strukturlöshetens tyranni, eller Tyranny of Structurelessness. 1970 så kommer den ifrån. Jag har lagt ut den på engelska delen av min hemsida så jag kan hitta den där. Det här var liksom en viktig del av utvecklingen av icke-våldet. Att vi måste också leva demokrati, vi måste leva jämlikhet. Vi kan liksom inte bara säga att vi vill avrusta vapen eller vägra betala militärskatt och sånt där som man gjort i olika länder. Vi måste också leva jämlikhet mellan oss varandra. Ifall då lydnaden är liksom hur världen är uppbyggd eller makt är uppbyggt, då kan vi också börja titta på mobbing och rasism och sånt utifrån lydnad. Då finns det då två typer av problem. Det ena är att vi har folk som faktiskt direkt lyder mobben, till exempel om det är en mobb. Man går in och är elak, eller rasismen, eller sexismen. Men det som är lite speciellt med Gandhi, och det kommer från Henry David Thoreaus text Civil olydnad, när han uppfinner civil olydnad 1849, det är det att nej, problemet är alla som tittar på, alltså de passiva. De är alltid de som är flest. Det är de som egentligen skulle kunna ha makt, åskådarna. Det kan ju finnas undantag i vissa situationer, men generellt sett så är problemet att folk inte ingriper. Så icke-våld kan nästan definieras som att ingripa i våld och förtryck. Alltså gå in i våld och förtryck och så försöka leva lösningen där. Civil olydnad eller andra former av olydnad då blir grundformen i alla former då av
av motstånd. Och självklart kan man inte bara vara olydig. Det ska vara liksom ett eländigt samhälle om folk var olydiga hela tiden. Så vi behöver samarbeta. Samarbeta är ju en variant av lydnad. Så att samarbete behövs också. Och när queerfeministen Judy Butler skriver sin bok om icke-våld, den heter Krigets ramar på svenska, då poängterar hon att det är alldeles för mycket många aktivistgrupper som försöker att lösa problemet själva. Det som förenar oss alla, oberoende om du är president, diktator, fattig eller någonting, är att vi är sårbara och vi är beroende av varandra. Så att försöka bygga upp samarbete, allianser, det är nyckeln, menar Judy Butler. Och en viktig bit i det här samarbetet är att samarbeta med folk som inte tycker som jag. Det är väldigt lätt att gå in och bli någon sorts rena grupper. Skapa någon sorts safe space eller trygga områden. Och det är egentligen det som sker i mycket av Latinamerika och USA just nu. Man skapar murar runt områden. Och det är fattiga, de opassande, de som inte passar in, kommer inte in i dessa områden. Då menar Judy Butler, vi får inte göra om samma misstag. Vi får inte bli det här rena, duktiga människor som träffar varandra. Utan vi behöver samarbeta med folk som inte tycker som oss. När vi gör civil olydnad så agerar vi hela tiden som om att det omöjliga redan finns där. Som att det blir redan genomfört. Det omöjliga, som om det omöjliga är möjligt. 2011 under arabiska våren åkte jag runt i Irak, Kurdistan och Turkiet och höll träning i civil olydnad. Då hade vi en övning som kommer från Tahrirtorget, som visar på något sätt hur vi jobbar med motparten. Så jag skulle ha några frivilliga som kan göra det här. Så Tahrirtorget, detta är mest det som skedde första veckan 2011 då i februari. För att efter en vecka så kommer proteströrelsen, alltså Nate Mubarak, och tar över Tahrirtorget. Men den första veckan så var det icke-våldsrörelsen, var deras metoder som användes. Och då fanns det en manual, en icke-våldsmanual som alla hade, där det står att behandla inte militären som fiende, behandla dem som en del av befrielsen. Då kan vi tänka oss att nu sitter inte ni i smågrupper, men att ni sitter i smågrupper på Tahrirtorget. Så ni är ett befriat Tahrirtorg. Så ni lever den befrielse ni vill ha. Den är redan genomförd här. Ni prövar att använda rundor, ni testar jämlikhet, ni liksom lever demokrati. Och inom ekvalsrörelsen så vet man, här kan det komma en proteströrelse som vill säga nej till det vi gör. Vi stoppar och hindrar oss. Då har man speciella fredsbevarare som agerar gentemot dem. Då. Så att ni har blivit tränade i ekvalsträning som fredsbevarare. I detta en sidogata och du är militär. Och jag är överbefäl så jag kommer ge dig order snart. Och då ser ni att här kommer militär. Gå fram, välkomna militären som om att detta är en besökare som vill bli del av befrielsen. Så att Gandhi poängterar att skilj på sak och person. Så man gör civil olydnad i motstånd mot saken. Vi hamrar på vapen för miljontals kronor och sånt. Men personen agerar vi annorlunda mot. Så att välkomna militären och liksom ställ fram en stol. Här kan du sitta, vi har fixat lite te och sådär. Men alltså, militären är den som lyder. Då lyder man ju, alltså man för ju makten nu. Ja. Ja, det är en helt annan grej än personen. Ja. Du talar ju som personen som att personen är en militär. Ja. Och en militär lyder order. Ja. Medan personen är någonting annat. Och det som är lite knäppt med icke-våld är att vi agerar som om målet redan är uppnått. Proteströrelser och vänster och även höger och Sverigedemokraterna, de agerar för att de vill uppnå någonting. Vi agerar alltid som om det är redan uppnått. Så att agera som om ni är redan, här är en som vill vara med, så testar vi hur det funkar. Några som har liksom ockuperat Tahrirtorget, ta ställe där och vakta så kommer förstärkning snart.
Välkommen. Vill du sitta ner här med oss? Ja, det finns det. Får du vänta? Henrik här om du vill sitta. Det finns lite olika grupper. Du skulle kunna välja en grupp och sätta dig ner och känna att det passar bättre att sitta där borta. Jag ska ordna det. Jag står bort. Okej, där byter vi. Icke-våldsträning är ju träning, precis som att träna salsa. Nu ska vi bara träna nya metoder. Så börja med hälsa och så säger jag namn. Och så pratar om vädret. Så att är ni på någon fest på kvällen, det första man gör det är kanske bara att hälsa och säga sitt namn. Och så. Så ytlighet är en viktig del. Och ni som läser feminism eller feminism, ni vet hur de betonar ytlighet, att det är en viktig del av kampen. Så våga vara lite ytliga här. Och sen istället för att fråga, för frågar man så tvingar man in dig i ett dilemma. Vill du sitta här? Så förutsätt att det kan hända att hon vill sitta där. Då. Så att här är en stol, jag hämtar lite te, så fråga inte utan ni ställer teet där. Det finns en stol att sitta på. Och på Tahrirtorget så gjorde man så här, och det var först på tredje dagen som väldigt många soldater bytte sida. Så att det kan hända att du behöver göra detta 50 gånger eller 100 gånger. Sen slappnar man av och börjar sätta sig ner och skoja och prata. Liksom. Så att, men agera hela tiden som om målet redan är uppnått. Då. Så vi testar igen. Backa lite. Är det som att jag är ensam? Så jag kan ju vara lite rädd i så fall. Eller? Ja, det, vi får se. Vi får se om du är rädd. Backa lite grann så får du en ny order. Ja, nu är det andra dag. Nu är det samma jävla gäng här igen och så ockuperar och tar hit torget. Så ställ dig där så får du förstärkning. Hej, Kim. Simon, trevligt. Simon. Ja. Upprepar honom alltså. Är det lite varmt idag eller? Ja, men så utomhus, det är ett gött ute liksom, så vi tänkte såhär, vi är på lite såhär latcha fotboll här liksom. Okay. Är det det handlar om, fotboll? Ja, men precis, om du tänkte att du kom med och jag har annat att göra. Nej, men just att... Okej, frysning. Nu ställer du dilemmat igen. Vi tänkte om du vill vara med. Så... Vi tar bort den. Du ska vara. Utan du är välkommen. Så att välkommen är inte... Välkommen är välkommen. Så att här lever befriat. Tahrirtorg är demokratiskt Tahrirtorg. Du är självklart välkommen till befrielsen. Och det var så torrt sa ni. Då behövs ju lite vatten. Det finns ju där. Kan vi testa? Jag går hända lite vatten till dig, för det är väldigt varmt här. Tackar. Mycket folk. Varsågod. Okej. Okay. Här ser ni. Du frågar inte. Utan du bara, här finns en stol, jag hämtar lite vatten, det är torrt. Alltså att våga vara ytliga. När jag blev fängslad i England... Så gick det kanske 36 timmar innan vakterna i cellen började tänka icke-våldsligt. Då. Började de agera som att jag var en gäst. Jag behandlade dem som värdar hela tiden. Då. Efter 36 timmar började de agera som att jag var en gäst. Men det tar tid så att det var elegant. Så en applåd till festivalerna. Och en applåd till Per.